Tack så mycket. Applåder! Och bandet förstärkt av Mickey Boy, Josh och Staffan Asner.
Var det korrekt? Ja, det är bra. Ah, vad gott att höra det här. Tackar. Marie, det här med sommarturnén som jag nämnde i presentationen, den betyder oerhört mycket för dig att du får göra, har jag förstått. Ja, det är en otroligt innerlig önskan. Jag har haft väldigt lång tid att få spela i Sverige på sommaren och sina egna svenska låtar. Jag längtar verkligen efter. Jättekul ska det bli. Och du, ni två, du ska med. Jag hoppas att stöta på Patrik någonstans på vägen. Du har din egen turné. Ja, vi båda vill mötas, det kommer vi säkert göra. Ja, absolut. Jag tror att det blir en stor succé. Du är efterlängtad. Tack så mycket.